Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra en recension på alla MAC Cosmetics flytande foundations. MAC Cosmetics är en av världens största sminkmärken. Det är ett professionellt makeupmärke och jag tror att ni allihopa är ganska bekanta med märket. De har väldigt många foundations. De har Studio Sculpt. De har Pro Longwear Nourishing Waterproof Foundation. De har Face and Body. De har Studio Fix Fluid. De har Waterweight Foundation. De har Match Master. Och de har, nu ska vi se, Studio Fix Stick. De har alltså en himla massa foundation och samtliga av denna har jag nu haft på mig en hel dag varje dag. Så ni kommer få applikation, en recension, en betygssättning och ett wear test på samtliga foundations. Den här videon är väldigt lång, jag förstår om ni inte vill se hela. Jag kommer lägga in någon typ av tidsstämplar, antingen nere i kommentarsfältet, beskrivningen eller här i videon. Jag är inte riktigt säker på hur det blir när jag väl redigerar. Och jag har alltså testat dem och haft dem på mig en hel dag. Det är 8-10 timmar ungefär på alla grejer. Och 8 timmar är ju en arbetsdag, så jag tänker att det är det som intresserar folk mest. Och den här videon har tagit ganska lång tid att spela in. Därför är det lite olika ljus, lite olika vinklar etc. För att det är svårt att göra någonting väldigt identiskt över en lång period av tid. Det har tagit ungefär 3 veckor för mig att spela in den här, lite mer faktiskt. Så, jag hoppas att ni är taggade på det här. Oavsett så tycker jag att det här var ett jätteroligt test att göra. Jag gjorde nyligen en liknande där jag recenserade alla Luminous Foundations. Och nu då så är det MAC på tur. Så önska gärna nere i kommentarsfältet vilken ni vill se här näst. Och lämna jättegärna en kommentar så att den här videon går bra, för att jag har verkligen kämpat hårt med den. Oavsett så har jag bara lite disclaimers. Alla färgerna är beställda på nätet. Jag beställde dem ifrån Lyko, men jag kommer lämna reklamlänkar till vilka som är billigast här nere. Det finns på Kix, Åhléns etc. Alla de reklamlänkarna finns alltid där nere om ni vill välja en annan webbshop än de som jag har gjort specifikt för foundationerna. Utöver det så har jag också pratat tidigare om att jag har fått en allergisk reaktion ifrån några utav MAC Foundation, bland annat Studio Fix Fluiden. Det finns en gammal video här på min kanal, jag ska försöka leta reda på den och länka den här under videon, där jag fick en ganska skarp, vad heter det, allergisk reaktion. Jag fick inte det den här gången. Det kan vara av massa olika anledningar. Oavsett så har jag i alla fall kunnat testa alla. Face and Body har jag också haft lite små kliigt av, men jag pratar om det när jag är på de olika foundationen. Oavsett så är det alltid upp till dig själva. Man kan vara allergisk mot allting i hela världen verkligen. Så det är upp till dig själva att kolla det. Jag har inte haft några problem den här gången med några större finesser, men jag pratar givetvis om det i varje foundation. Om jag har glömt att nämna något speciellt som jag lovade att ta upp här i introt eller sådär, så har jag lämnat det nere i kommentarsfältet eller i beskrivningen. Så läs jättegärna där innan ni går härifrån. Oavsett kommer det här bli en jättelång video. Jag hoppas att ni tycker att den är rolig. Men jag tänker att vi inte skjuter upp det här någon längre, utan jag tänker att vi hoppar in. Och om inte jag missminner mig, så börjar vi faktiskt med Studio Sculpt foundationen. Så buckle up, det här kommer bli en lång en. Så, låt oss börja med den första foundationen från MAC då. Och den första som jag kommer testa, det är den här då. Det är MAC Studio Sculpt. Det här är en foundation med SPF 15. Den kommer så här i en kartong. Sedan så kommer den i en snygg liten tub. Jättebra. Just den här foundationen har jag valt i för en NV15. Jag beställde alla de här på nätet, så jag har tagit lite blandade färger, precis som vi pratade om säkerligen i introt. Men det här är i alla fall NV15. Och jag tänkte jag skulle prata lite om den. Den har kostat ungefär 340 kronor. Det är en krämig foundation som återupplivar huden och har väldigt mycket fukt i sig. Den har en fräsch och strålande finish, vilket gör att jag tror att den är ganska mycket lyster i sig. Den har också medium till kraftig täckning och har en naturlig silkesfinish. Så den kanske är mer glowy till en satin silkes då. Den har solskyddsfaktor som skyddar både mot UVA och UVB med 15 då, så SPF 15. Kom ihåg att solskydd inte räcker med den som är i produkten, för man använder inte tillräckligt mycket foundation. Men det finns i alla fall i. Den har också 40 ml, vilket är lite mer än en standard foundation.
Och den passar då alla hudtyper men är anpassad för normal, torr eller mogen hud. Så jag är jättetaggad, jag är ju både normal, torr och inte riktigt mogen än va. Men någonstans däremellan, så det känns jättekul att få testa. Och den är som sagt i NV15. Jag har återfuktat ansiktet men jag har ingen primer, ingenting på, dock har jag solskydd på mig. Jag kommer använda två olika typer, jag kommer använda min makeup store svamp som är min absoluta favorit. Och på den andra sidan kommer jag att använda en Sigma pensel, det här är en curved kabuki. Det viktigaste är bara att det är en lite tätare foundation borste. Jag kommer använda lite olika genom serien här nu eftersom det kommer gå över ganska många dagar. Men jag tänker helt enkelt att vi kör igång, så jag plockar bort mitt hår lite och sen börjar vi att applicera den. Jag vet inte riktigt hur mycket jag ska ta. Jag kanske ska börja med kinderna. Jag lägger lite till i pannan sen. Färgen ser ut som att den skulle kunna vara ganska bra. Jag kommer börja med svampsidan tror jag. Ganska tjock i konsistensen. Ganska matt. Jag trodde nog att den skulle ha lite mer lyster i sig. Okej, så jag har inte gjort pannan ändå utan bara nedre delen av mitt ansikte. Jag är lite svårt att förstå hur den här skulle passa bra på mogen ut, för den känns redan ganska tung. Och då har jag inte använt jättemycket produkt direkt. Den känns ganska mycket på ansiktet och jag tycker att den ser ganska tung ut, inte jättetung. Jag tycker definitivt bättre om den med svamp än vad jag tycker om borsten. Så jag kommer gå över allting nu med en svamp. Men ja, färgen är bra. Färgen kommer jag definitivt undan med. Jag har busat lite grann med sån här lotion på armarna. Så den ser lite, jag är lite varmare på kroppen än vad jag brukar vara. Men fin. Jag applicerar väl ansiktet och så får vi se hur det känns och ser ut. Okej, så nu har jag den på mig. Jag tar tillbaka lite det jag sa innan. Den är faktiskt riktigt fin på huden. Man var tvungen att verkligen jobba in den i huden. Det var verkligen A och O. Så det här är nog faktiskt en sån foundation som jag skulle föredra för att få absolut bästa resultat. Att jobba in i huden ordentligt med en borste. Och sedan ta en svamp och liksom gå över kanterna bara. Den kombinationen blev absolut finaste. Jag har guckat ut lite på min hand nu för att jag tog för mycket. För att jag ska göra ett litet oxideringstest. För att jag tror att den här nämligen oxiderat lite grann. Det ska den inte göra. Det är en sak när en foundation torkar ner och går från glansig till matt. Men den här är relativt matt redan från start. Jag kan förstå vad de menar med en silkeslen formula. Men jag tycker nog att den skulle haft lite mer lyster i sig. Så vi får väl se helt enkelt. Går att applicera resten av mitt smink. Och sen, nej, ni ska få en liten närbild först förresten. Hey guys, ni är så nära. Så här ser den alltså ut, som ni ser. Jag tycker att den ser lite tung ut. Men det är också en ganska mossig konsistens på den. Jag tycker inte att det är någon, alltså som ni ser, jag har ganska mycket på handen. Och den liksom flyttar sig inte någonting, utan den är ganska tjock liksom. Men den ser väldigt fin ut. Jag håller verkligen med om hur den beskrevs, att den är till medium till kraftig täckning. För den skulle nog kunna täcka precis allting om man ville. Men jag tycker att den är helt glitterkorn. Jag tycker att den är lite kakigare än vad jag hade velat ha den. Och med det sagt så sitter den jättefint. Vi får se hur det blir när allt annat är på. Okej, så nu har jag gjort klart allt mitt smink och jag ska gå igenom snabbt om MAC-produkterna för att tänka att ni får lite små recensioner. Men först tänkte jag bara att vi skulle göra det här oxideringstestet. Jag ser att den har oxiderat och det som jag gör egentligen, kanske inte så mycket som jag trodde förresten. Det som jag egentligen gör, jo då. Den har oxiderat, jag vet inte hur mycket ni ser det, men det har den. Jag skulle säga ungefär en nyans tycker jag att den är oxiderat. Gud, jag behöver någonting att torka av mig med det här. Jag kommer ju kladda överallt. Jag får vara försiktig. Jag tycker att ungefär en nyans har den oxiderat. Det syns lite på mitt ansikte, men väldigt lite. So far so good. Så att ni kommer få en check-in idag då, eftersom det blir så många videor. Eller så många foundations i den här videon, så kommer ni bara få en enda check-in innan jag plockar bort det här ikväll. Så är det. Utöver det då, jag använde en gammal favorit hos mig. Det här är MAC Pro Longwear Concealer. Jag har den här i färgen NC15. En absolut tvärsäker favorit. Hatar förpackningen som är gjord av glas. Den är väldigt enkel att ta sönder, men jag älskar den. Jag har också mitt favorit blush ifrån MAC på mig. Och det här är då Coppertone. Eller det är en av mina. Melva är faktiskt mitt absoluta favorit. Men Coppertone har jag på mig idag.
superfint, älskar deras puderblush. Jag tog också jättelite Fix Plus, bara för att jag ville ha, jag kände mig lite stram när jag hade lagt på puder. Jag har också Boldly Bare läpppensel och deras lipglass. Läpppennorna är bra, tycker jag, superbra. Men läppglansen, hörni, de är livet. Det här är ifrån den senaste kollektionen, det här är Out of This Pearl. Absolut favoritgloss hos mig just nu. Sedan har jag också slutgiltigen deras Hyper Real Glow, som ni vet att jag älskar. Det här är den guldiga varianten då. Älskar, superfin glow, super super superfin. I love it. Så det blir lite kortare MAC-recension under tiden då. Men vi syns igen om ungefär 8 timmar, så ska ni få se hur den ser ut. Men först ska ni få en liten bara inzoomning hur min bas ser ut. Det här regnbågsmomentet på mina ögon, hörni. Men så här ser alltså basen ut, som ni ser, det ser jättefint ut. Jag tycker att jag är lite kakig runt näsan. Och jag tycker att jag är lite kakig mellan brynen liksom. Men än så länge är det absolut ingenting som stör mig. Blir det inte värre, vilket det tyvärr brukar bli, men blir det inte värre, så kommer jag vara mycket mycket nöjd med den här. Så himla fin. Idag har man levt livet. Jag har inga lösögonfransar på mig längre. Klockan är strax 20, så det är lite mer än 8 timmar sedan. Jag har inga lösögonfransar, för när jag var ute och åkte i ösregnet på min elskoter, vroom vroom, så blev det så blött, så att de åkte av, så de ligger här bredvid mig. Så fransarna fick gå. Basen då, det har alltså gått lite mer än 8 timmar. Det är lite småskavanker. Här ser jag att jag har lyckats riva av lite grann. Näsan har släppt, lagt sig lite typ i torra linjer slash porer. Det är mer att jag har lite dåligt exfolierad liksom chopala här. Men överlag så ser den väldigt väldigt fin ut. Det är inte en av de bästa foundationen jag har, men jag kommer absolut använda den igen. Det ska bli kul att testa den med andra produkter. Men just att den ser lite kakig ut och har släppt på näsan är en dealbreaker för mig. Det är någonting som jag stör mig på ofta liksom. Utöver det, så ja, fast den har nog släppt ganska mycket här ändå. Måste nu när jag tänker så. Jag har levt mitt liv precis som vanligt. Jag har varit ute med hunden, jag har åkt i regnet, jag åkte inte speciellt länge. Jag torkade liksom inte ansiktet med någonting efteråt, utan jag lät det bara torka. Så det är ingenting som ska påverka det speciellt mycket. Men jag tycker att jag har släppt ganska mycket här på hela sidan. Jag funderar på om jag har legat och vilat eller någonting. Jag låg lite soffan inne, men jag tror att jag satt upp, så att det här ska nog inte vara det. Annars hade det kunnat vara att jag låg liksom med handen på. Men det tror jag inte att det är. Jag ska zooma in lite grann så får ni se. Så det är det här jag menar då, att här tycker jag att den har tappat väldigt väldigt mycket på näsan. Det brukar vara 50-50, att antingen tappar den och då blir det alltid så här, eller så gör den inte det och då ser det bra ut. Det brukar sällan finnas något mellanläge. Sedan så ser ni här att jag har typ lyckats riva mig eller någonting här i pannan, och det tyder lite på att den liksom inte har satt ner riktigt där eller börjat olja bort lite. Men ser ni här vad jag menar, att jag tror att jag har haft mer täckning här. För det här känns inte som en hög täckning nog för att jag ska vara nöjd liksom. Hoppa min hund på mig, vill du vara med? Så det tror jag verkligen, där är det nog någonting som har hänt. Det är rätt mycket på den andra sidan, den har inte suttit så himla bra. Den satt rätt fint rätt många timmar, jag tittade på den efter ungefär halva dagen, men jag vet inte fan alltså. Så för den här videon då, eftersom vi kommer att recensera så många foundation, så kommer jag göra typ lite av en skala. Och då kommer jag ge 1, eller egentligen 0 om det skulle vara så, men 1 till 5 poäng. Med kanske eventuella halvor. Och jag kommer recensera allihopa som 8 timmars foundations. Det är ungefär så länge som jag tror att de flesta har på sig sminket minst. Du vet, till jobb, skola etc. Kakigheten, att den har släppt på näsan, i pannan och här på kinden, att den alltså inte är speciellt långvarig, det gör, drar definitivt ner betyget. Den var lätt att applicera, den blev inte fläckig och ingenting sånt. Men jag ger alltså MAC Studio Sculpt Foundation en 2,5 av 5. Så inte jättemycket, men jag kommer definitivt använda den igen, men det är inte en ny favorit. Det ska bli kul att testa den här på min mamma typ, som har lite mer mogen hy, och se hur den känns på henne. Så tack så jättemycket för den här delen. Vi hoppar direkt vidare till nästa. Hej igen mina vänner. Idag ska vi testa MAC Pro Longwear Nourishing Waterproof Foundation. Det här är en av de foundationer som jag har använt
jättemycket. Det här tror jag är min tredje foundationflaska. Och med det sagt så vet ni att jag har lite mer åsikter om den här än de andra foundation som vi har testat och kommer att testa. Jag börjar med att läsa lite bara här på Macs egna hemsida. Det här är en helt weightless waterproof formula. Så den är alltså vattenfast, jättebra nu på sommaren, jag håller med. Den försvinner inte om man svettas eller om det börjar små dugga eller sådär. Och den känns verkligen jättelätt på huden. Funkar både som foundation och concealer. Personligen så använder jag den mest, eller jag har aldrig använt den som concealer tror jag. Det är medium till full coverage och det håller jag med om. Man kan få väldigt hög täckning om man vill, men man kan också sprida ut den lite om man vill det. Den har också bara 25 ml produkt vill jag säga. Standard på foundations överlag är 30 ml. Det här är alltså 25. Förra som vi testade, vilket jag tror är redan förra, den hade 40 ml. Den har en natural satin finish, en av mina favoritfinisher. Väldigt, väldigt fräsch och inte jättematt liksom. Och den säger att den håller upp till 36 timmar. Och det är också sådär, vem har smink på sig 36 timmar. Men jag ska ha på mig en full arbetsdag idag. Jag börjar officiellt på nytt schema på mitt jobb idag. Och på mitt nya jobb idag. Och jag är jättetaggad, så jag hoppas att den här håller fint hela dagen. Den är i alla fall super super bra. Jag gillar den här jättemycket, så ni ska få se hur jag applicerar den här. Det här är en foundation som jag faktiskt gillar att applicera med mina fingrar eller med en svamp. Och jag ber om ursäkt för mina naglar. Jag skulle ha gjort dem för över en vecka sedan, men det har hänt lite saker så att jag får ställa in det. Så de här har jag fått klippa ner så att jag inte ska slå av dem, för de hade växt ut så mycket. Och den här lilla jäkeln har jag tyvärr tappat. Jag har haft dem på mig i så många veckor. 8 veckor tror jag nu. Så att det är inte konstigt att de börjar bli lite slitna. Hur som helst, det här är Pro Longwear Nourishing Waterproof Foundation. Och jag kommer att applicera det med en svamp. Det är mitt favoritsätt att applicera den här. Och det här är en Kix Beauty svamp. Så vi applicerar, så ska ni få se hur den är. En sak som jag inte ens behöver testa i den här videon, som jag vet för att jag har använt den här väldigt väldigt mycket, det är att den här foundationen oxiderar en ganska mycket. Jag har den här i färgen NC15. Jag har haft lite andra färger. Som ni ser initialt så blir den här ganska ljus på mig. Och jag vet inte om det kommer vara en perfekt färgmatch nu, eftersom jag har börjat brun utan sola mig lite. Och jag har typ ingen brun utan sol kvar, men ibland tycker jag det är lite svårt att avgöra när brun utan solen helt är fejdad. Men den ser som sagt, som ni ser, lite ljus ut. Men den här kommer att oxidera lite grann. Några av färgerna som jag har haft har oxiderat mer än andra färger. Den här färgen var bättre sist. Innan den här så hade jag NV15. Det här är alltså NC15. Då NV15 tycker jag oxiderade mer. Så jag kan inte riktigt svara på vad det är i foundationen som gör att den oxiderar liksom. Men det gör den. Så var beredda på att den blir lite mörkare på ansiktet. Jag har inte heller testat den här, inte haft den i mitt kit eller så. Så jag kan inte tala för hur mycket de oxiderar på en mörkare färgskala. Oftast kan det vara ganska stor skillnad i oxidering då på väldigt ljusa foundation och mörka i samma range liksom. Så det kan vara väldigt olika då. Så jag kan inte svara på de mörkare tyvärr. Men någon utav er som kanske jobbar på MAC eller kan mer, kanske kan svara på det nere i beskrivningen. Men den är som sagt väldigt väldigt den oxiderar i alla fall väldigt mycket, den här färgen. Så nu har jag då applicerat den överallt. Och jag älskar som sagt den här. Den är ganska matt på mig idag insåg jag. Men jag brukar ha en återfuktande eller lystgivande primer under. Och det kommer jag på att jag har inte använt idag. Så jag måste säga att jag tycker att det är ungefär som de säger, att det är en satin finish snarare än en. Undrar om ni ser något bra. Ska jag sänka ljuset lite. Kanske ni ser lite bättre. Men jag tycker att den är jättefint. På näsan hade jag inte applicerat den så bra. Se. Så. Lite så. Men jag går att applicera allt andra sminket. Sen kommer ni få en närbild på alltihop. Men så här ser den alltså ut. Jättefin. Jag tycker jättemycket om den här. Och den håller väldigt bra. Förresten så kostar den här också 340. Om inte jag sa det i början. Okej, så nu är jag färdig. Om ni undrar vad jag har på läpparna, så har jag de här nya. Det här är Bare Minerals nya läppstift. De heter Mineralist Hydra Smoothing Lipstick. Och jag har den i färgen Courage på mig. Jag brukar inte ha röd läpp så ofta, men jag tyckte att det kunde vara lite festligt till det här. Nu fortsätter vi i alla fall. Allting känns jättebra. Basen är lite för ljus. Jag kommer komma undan med det på jobbet också. Så har jag typ ett förkläde hela vägen upp. Så att det gör absolut inte speciellt mycket. Men den är lite ljus. Och det är som sagt för att jag har både
haft den här liksom i vintras nu då. Och sen har jag lite bus kvar. Jag såg det du när jag verkligen tittade. Så har jag det. Men finishen ska vi prata om. Och det är framförallt det. Den här borde se perfekt ut när jag slutar jobbet på om då 8. Oh, ni kommer få en check inom lite mer än 8 timmar kommer det bli. Förresten så är klockan 9 nu. När jag är färdig. Så ni kommer få en lite längre check in idag eftersom jag jobbar då. Men jag gillar den här jättemycket. Den är lite kakig runt min mun. Och jag tror att det är för att jag är väldigt torr där. I och med mina eksem då. Annars så ser den jättebra ut. Nu ska jag få en närbild också innan vi fortsätter video. Gud, jag älskar rött läppstift. Men jag känner mig faktiskt väldigt obekväm med det. Om ni kunde tro att jag kunde göra mig något obekvämt. Så här ser i alla fall basen ut. Om ni undrar vad jag använt mig på ansiktet så har jag använt en blandning. Jag har gjort en sån här liten Instagram tutorial på den här ögonlucken och så. Som ni kan kika om ni vill se vad jag har använt sen. Det ligger säkerligen redan uppe på min Instagram när den här videon kommer. Men basen ser jättefin ut. Ska vi höja ljuset lite kanske? Så där ser ni i alla fall då hur basen ser ut. Jättefin tycker jag. På alla sätt och vis. Jag är lite på näsa. Jag tror att det var för att jag satte lite mycket typ, inte solpuder men rouge kanske eller så. Men det blir nog bra tror jag. Då syns vi igen då om 8, 9, 10 timmar någonting. Hej igen, nu är klockan, jag tog inte med min telefon, men klockan är strax 19, vilket betyder att jag har haft på med den här i ungefär 10 timmar. Gränsen för de här brukar vara 8 timmar, men några kommer bli 10 timmar beroende på hur jag jobbar och sådär. Basen är superfin. Jag har jobbat hela dagen, jag har varit ute i regnet 3 gånger, rastat hunden, vi har varit ute och gått, det har varit en fullspäckad dag. Och basen ser så himla fin ut. Jag ska ta min lilla spegel och så ska jag analysera lite närmare. Jag är lite oljig eller blöt, oklart. På näsan är det väldigt ljust kanske. Jag ska se, jag sänker lite så att ni kanske ser lite bättre. Lagt sig, jo jag är nog lite oljig slash svettig. Måste jag nog säga. På näsan. Det har inte varit jättevarmt idag. Det regnar ju sådär. Men jag har liksom varit inne i butiken och det har varit fullt ös. Allting ser, alltså älskar den här ögonskuggan. Allt ser jättebra ut, runt munnen är det lite kaos. För att vid lunch så tog jag bort mitt röda läppstift. Och sen har jag haft typ ett glans på mig. Så nu insåg jag att det ser lite väl ratchet ut. Men det går bra. Basen överlag super fin. Överallt, här har det skrapats bort lite. Det kan ha varit jag har gått emot eller torkat av lite vatten när jag varit ute eller så. Lite här också tycker jag. Men inte på kinden överlag utan bara jättelite. Det här är verkligen en riktig långkörar foundation. Ni ska också få en liten inzoomning. Jag är lite svart och så runt ögonen men det är ju inte foundationen. Eller det är inte allt smink vi ska recensera, det är ju bara foundationen. Så, det här är verkligen en jättefin foundation. Som ni ser har liksom släppt jättelite här på mina kinder eller haka. Vad heter det? Ja, ni fattar. Käken heter det. Det har inte lagt sig någonting i pannan, det är inte bortskrapat, allt ser jättefint ut. Det är bara precis här runt munnen och mina naglar som inte är jättefint. Så mycket bra betyg tycker jag. Så det var alltså Pro Long Wear Foundation. Jag vet inte om jag satte betyg på förra, annars kommer jag ha fällt in det på skärmen. Men den här får 4 av 5 poäng. Det som den får negativt på egentligen är att den oxiderar lite grann. Jag tycker dock inte att den oxiderar jättemycket idag, men jag vet det av erfarenhet. Och att det bara är 25 ml. Dock är den väldigt dryg, så att jag tror att du kommer få lika mycket användning av den här som en 30 ml foundation. Det är bara det, det får den ändå ett minus för. Annars får den en jättefin, alltså betyg, verkligen en av de bästa foundationen som jag någonsin har testat. Speciellt när vi pratar waterproof, att det verkligen ska hålla länge. Perfekt typ om man ska gifta sig eller sådana andra grejer. Så tycker jag att det är ett jättebra alternativ. Så tack så mycket för den här dagen. Vi fortsätter direkt med nästa foundation. Hej på er, nu är det då nästa foundation och idag ska vi testa Studio Fix Soft Matte Foundation Stick. Jag har en sån här sedan tidigare, men jag har den här i en ganska mörk färg. Alltså NC50, för den har jag använt som contour eller krämbronzer. Men det här är alltså min, vad jag tror är, jag har inte tittat på färgen, min foundation färg. Det här är NC18. Och den här ska vi använda idag, ska vi ta ut den ur kartongen kanske så får vi se hur den ser ut. Jag ska börja med att prata om den lite givetvis. Färgen ser kanske lite mörk ut faktiskt till och med, vi får se. We'll make it work.
Det här är alltså ett, det står att det är ett mångsidigt foundation stick som passar att ta med sig på språng. Det vet inte jag om det spelar så stor roll, jag tycker att en flytande lätt stick, det spelar inte så stor roll. Det är i alla fall en påbyggbar formula som har medeltäckning men som också går att bygga upp om man vill det. Den ska hålla i 24 timmar och den är som sagt soft matt. Den här kostar, likt de andra foundationerna, 310 kronor. Det verkar som att de brukar ligga strax över 300 kronor. Men jag har som sagt den här i två färger. Jag har använt contoursticket eller bronzerfärgen eller vad jag nu ska säga, ganska mycket. Och det jag kan ta med mig av den informationen är att den är väldigt, väldigt pigmenterad. Så jag tror att väldigt lite går väldigt långt. Ett stick på det här sättet gillar jag att applicera med en borste. Jag har flera favoriter, men det här är en favorit som fortfarande var ren. Det här är Real Techniques, det här är deras sculpting brush. Så den är egentligen till för att typ krämbronser och så. Men jag älskar den till foundation, den är lagom. Alltså den är relativt mjuk, men den är ändå tät nog att den fördelar foundation på ett väldigt bra sätt. Men jag tänker att vi inte skjuter upp den, men jag hoppas inte den här är alldeles för mörk. Jag kan ju för sig byta tröja så att jag inte har lika mycket urringning. Men den såg lite mörkare ut än vad jag trodde att den skulle vara. Men kanske inte. We'll make it work. Så det här är alltså då NC18. Och jag kommer använda den här på insidan utav mitt ansikte. Och sen så kommer jag då använda på utsidan då NC50. Men vi börjar applicera den här. Väldigt, väldigt peachig i tonen. Vad sa jag? NC, det är neutral cool. Den här är inte neutral kan jag säga. Eller cool. Den här är väldigt peachig. Men det ska nog gå bra. Det här blir nog inte en av de bättre färgvalen. Jag börjar med att applicera lite så här. Jag hoppas att ni ser. Jag jobbar väldigt mycket på ljuset fortfarande. Ni får leva med det. Och sen börjar jag helt enkelt då, jag duttdrar mycket med sån här foundation. Jag duttar och liksom snärtar in en sån här foundation mer än någonting annat. Och jag börjar då som sagt på insidan. Gud, den här är väldigt orange på mig. Den är väldigt peachig i tonen. Men vi ska väl få det att funka. Jag ska ha en concealer lite sen som ljusar upp den lite, tänker jag. Lätt att smeta ut. Smeta ut, att blända ut. Inga konstigheter. Ska bara ta fram en liten mindre spegel. Som sagt, jag har ju bara använt den här innan då som en... Färgen är som sagt inte jättebra på mig, men jag tror att jag kan få det att funka när allting är färdigt. Första tanken är att den klingar väldigt mycket på torra patches. Jag har en liten, ett litet skov med mina eksem. De är inte direkt utblossade, jag vet inte om ni tänkte på det, men jag är ganska svullen runt munnen, så jag kommer inte ha något super mycket på läpparna idag. Och jag har lite typ torrfläckar här, och där klingar den verkligen fast. Vilket tror jag tyder på att den här kommer vara bättre på en oljig hud typ. Det är samma sak, den sitter inte jättefint på min näsa. Men vi ska se vad vi kan få till. Jag applicerar hela foundationen och så ska vi se hur det är. Hur det har upplevts liksom. Det här är inte en vinnare för mig. För det första så tycker jag, jag har tyckt väldigt mycket om det här sticket som ett bronzerstick. Men utan en bas under, alltså direkt på solskyddet är det egentligen, men det är rätt länge sedan jag applicerade den. Men ni förstår vad jag menar, på liksom hudvården så är den väldigt svår att blända ut. Den sätter sig också lite, den klingar lite så här, ser ni? Här har jag liksom som en torrspott. Och det var samma sak, här ser ni hårfästet, så har jag lite torrspott. Och det är inte jättevackert alltså, måste jag säga. Jag ska gå och blöta en svamp, applicera concealern bara. Och sen så så får vi se hur det känns. Vet ni vad? Jag tror att jag sätter på concealern, pudret. Jag liksom lägger inte på andra produkter, typ bronzer och rouge och så, utan bara själva foundation-delen och concealern och så. Ska vi se hur det känns. Men den är rätt fläckig tror jag. Eller jag tror det. Jo, men kolla här. I do not like it. Okej, så jag använde L'Oreal's Infallible More Than Concealer. Jag har den i Fair Ivory. Den var ljusaste laget nu. Jag känner mig lite väl highlightad. Eftersom foundationen var lite mörkare än vad jag är van vid. Och sedan satte jag
concealern här då, näsan och runt munnen bara med Isadoras Loose Setting Powder. Och den har jag i färgen 03 Fair. Jag gillar inte den här basen så mycket. Den är inte ful på något vis. Om den håller sig så här så kan jag leva med det. Jag måste göra någonting åt det här, jag vet inte riktigt. Jag tror jag får göra det efter videon sen. Försöka, jag vet inte, skrapa bort den här lilla torrfläcken typ. Det ser för jävligt ut, men annars så ser det helt okej ut. Det är liksom rätt fläckigt. Väldigt fläckigt faktiskt. Så jag vet inte, jag tycker faktiskt inte om den. Men om den inte blir sämre, då är den i alla fall okej. Jag tror definitivt, eftersom jag ska jobba idag precis samma tid som igår, så, eller förra foundationen då, som ni såg, så kommer jag att behöva fixa till den ifall den blir kaos. Men det kommer jag såklart att berätta i så fall. Men jag kommer nog ta med mig ett färgat puder bara och kunna rätta till något ifall att det skiter sig. Men du vet, den har lagt sig alltså. I don't like it. Ni ska få en liten inzoomning innan jag fortsätter med min dag. Okej, som ni ser, nu har inte jag någon vanlig bronzer och rouge och sånt. Det kommer ju sen då. Men den är rätt fläckig om ni ser så här. Ja, det har redan lagt sig lite här trots att jag satte där liksom. Näsan är inte jättefin. Runt munnen är den ganska okej, och det brukar vara mitt problemområde så. Men det ser absolut inte dåligt ut. Alltså det är inte så att det är så här, oh, jag tror inte att någon kommer liksom, wow vad ful du är. Men jag tror inte heller att någon bara, wow vilken fin bas du har. Så ja, så här ser den alltså ut. Då syns vi igen om, ja det kommer väl bli ungefär som igår kan jag tänka mig, 10 timmar ungefär. Hej på er igen, nu är klockan 19.01. Det betyder att jag har haft den här på mig ganska prick 10 timmar. Och jag höll på att glömma att jag spelade in den här videon idag. För att jag skulle precis gå och tvätta av mitt smink, eller jag höll på att slita av en frans. Men sen kom jag på att jag gör ju check-ins. Det är alltså Studio Fix Foundation Stick. Och vad ska man säga, basen ser nästan bättre ut. Vad ska man säga, typ på kinder och sånt. Det var väldigt väldigt matt förut. Dock så är jag ännu fläckigare typ i pannan och så. Den har inte hållit sig uppe så bra av svett och så. Jag har varit väldigt varm idag, jobbat hel dag, gått 2 långpromenader med Harley. Jag har diskat massa nu, du vet, varma ångor. Så det är klart att det har påverkat. Det har släppt lite runt näsan. Det ser inte jättefint på näsan ut. Det har börjat separera lite på hakan. Och det är väldigt väldigt fläckigt här uppe i pannan. Och det är ju liksom där jag har varit allra allra varmast om man säger. Så den ser inte jättefin ut. Och ni ska få en liten inzoomning också. Alltså för att vara 10 timmar in så tycker jag absolut inte att basen ser dålig ut. Säg att jag skulle göra någonting nu efter jobbet, att jag behövde vara lite snyggare. Då hade jag kunnat blotta av allt svett slash olja, vad det nu är. Näsan och så. Bounsat på lite foundation på det. Jag har inte gjort någonting med basen idag överhuvudtaget. Bounsat på lite nytt på lite så. Och fått det att funka. Typ här har jag släppt lite och så. Är lite torr, ni vet, på mina torrfläckar. Jag har obviously inget läppglans kvar. Men ni ser ju liksom att överlag så sitter den kvar väldigt fint. Men absolut inte jättefint. Så ja, det är alltså 10 timmar med Studio Fix Foundation Stick. Och jag kan säga att den här får nog 2,5 eller 3 poäng. 2,5 säger jag av 5, av den anledningen att jag valde inte en jättebra färg. Det spelar givetvis stor roll. Jag tycker också, för att heta Neutral Cool, så tycker jag att den var väldigt väldigt peachig. Väldigt väldigt fläckig. Men den har ändå hållit uppe ganska bra. Älskar själva förpackningen och sådär. Jag tror att man kommer tycka om den här om man är oljigare och har ett bra setting powder och sätter liksom hela ansiktet, sätter ner den. Den är inte speciellt fläckig typ. En sak som jag ofta gör när jag jobbar och så är, jag gör mycket sånt här, du vet, och håller och men jag rör mig betydligt mindre i ansiktet nu i och med corona. Så att det stör inte på samma sätt. Men jag gör fortfarande mycket sånt här, för det gör jag väldigt omedvetet. Och det håller den inte uppe för, men den har inte fläckat av så, utan det är snarare här uppe då. Om jag liksom gör så att det inte är någon skugga, så ser ni att det är ganska fläckigt. Så det är främst det tycker jag. Så jag hoppas att ni tyckte den här var nice, vi fortsätter med den nästa foundation. God morgon på er, idag så ska vi fortsätta. Och idag så är det Waterate foundation då ifrån MAC. Och jag hade inte tänkt att spela in idag, jag ska åka och fixa naglarna, ni ser ju, de ser helt hemska ut. Jag ska åka och fixa naglarna och sen jobba. Så det kommer bli ett ganska långt work, klockan är strax innan klockan 8 på morgonen nu.
Och jag ska strax åka iväg, så jag ska inte göra ögonsminkning och sånt idag. Eventuellt kommer jag lägga på lite precis innan jag börjar jobba sen. Men det här är i alla fall Waterweight Foundationen. Och det här står då, den kostar för övrigt 340, precis som de andra har gjort. Eller nästan alla, sticket var billigare kanske. Det är en återfuktande foundation som är nästan viktlös och håller huden mjuk i timmar. Färg som håller hela dagen, och den har skir medeltäckning, men att den blurrar ut ojämnheter som stora porer och fina linjer, samtidigt som det inte blir oljigt under dagen. Den återfuktar hela dagen och efterlämnar huden med en silkig mjuk känsla. Den har också 30 ml. Jag blev väldigt sugen på den här för att min kompis Elina sminkade mig på kanalen för ett tag sedan. Och hon använde den här concealern som hon sa att hon tyckte jättemycket om. Så här ser alltså flaskan ut. Och därför så blev jag extra sugen, så den här ska vi testa idag. Och det blir inte så mycket mer än så, den här videon kommer vara 600 miljoner år lång ändå. Så vi börjar helt enkelt, den kommer med en sån här pipett liksom. Jag har valt den här förresten i färgen NV18, så samma färg som jag valde med sticket. Men den här ser inte lika peachig ut. Det här är också en mycket mer lätttäckande foundation ju. Så att jag tänker att det också alltså det kommer spela mindre roll liksom. Ska vi se. Jag vet inte hur mycket man ska använda, så jag tar lite och sprider ut den. Den var ganska peachig också faktiskt. Som sagt, jag tycker att MAC-färgerna är lite svåra. Så ja, ska vi se. Jag har en svamp idag. Jag läste på internet lite om den här innan, och den här verkar vara överdrivet populärast med svamp, så jag tänkte att jag körde på det. Oh, jävla vad fin. Den hade högre täckning än vad jag trodde att den skulle ha. Jag lägger ju lite runt ögat allting eftersom jag inte direkt ska ha så mycket smink idag, så jag ska lägga lite annat också, bronzer och så. Men det är bara för att jag ska jobba då. Jag hoppas att den här håller bra under dagen eftersom jag ska jobba. Ni kommer få ungefär ett 11 timmars wear test idag tror jag. Det enda som jag har under, precis som vanligt, är ju SPF då. Det har jag säkert sagt, men jag kan ju förtydliga mig några hundra gånger. Färgen är precis som sticket. Väldigt, väldigt peachig underton. Men som ni ser, den här har inte riktigt lika hög täckning. Jag gillar den, fast den har ändå riktigt hög täckning måste jag säga. Jag har också ett rivsår här, det är inte så nice. Den har faktiskt mycket högre täckning än vad jag trodde att den skulle ha. Jag trodde att den skulle ha verkligen en låg täckning, typ som Face & Body, som vi kommer komma till sen. Men den här har ändå väldigt, väldigt fin täckning, väldigt fin finish. Det är bara första applikation när jag lägger på den så här och liksom inte lägger några andra produkter över, så är det här min favorit hittills. Känns absolut ingenting på huden, det är ingen skillnad på sidorna. Jättefin. Vi applicerar den överallt så får vi se hur den ser ut. Okej, nu önskar jag att jag hade köpt Waterweight concealern också. För att jag vet att jag tyckte om den, vi pratade om den i den videon då där Elina sminkade mig. Men alltså wow, den här ser helt fantastisk ut. I really like it, alltså jag gillar den verkligen, verkligen. Så himla fin, färgen är inte perfekt men den är lågtäckande nog att det inte stör mig på något sätt. Superfin finish. Här har jag bländat lite dåligt, ser jag. Ni såg det kanske innan mig. Gud, jag är så trött idag, men det ska nog vara det här. Super, superfin finish. Jag går och sätter på mig lite annat smink. Och sen så får ni se hur det ser ut innan jag drar. Så, nu har jag lagt på den andra basen. Jag använde deras powder blush, MAC powder blush i copper tone, det är en av mina favoriter. Sedan använde jag, vilka min MAC grejer använde jag, nu ska vi se. Jag använde deras Hyper Real Glow också, nu tog jag den i den andra färgen då, som är den här lite mer rosa tonade. Den är ju superfin, jag älskar ju de här. Det har jag ju pratat om, det var de enda MAC grejerna som jag använde. Men foundationen är verkligen jättefin, färgen är lite off, men den är jättefin. Den har ganska hög täckning ändå, jag la bara concealer precis runt ögat för att jag har lite mer att täcka där, ingenting annat på andra sidan av ansiktet. Jag tycker att den känns bra och den ser bra ut, så mycket spännande. Nu ska jag få se hur den ser ut lite närmare också. Så, där har ni den nära, som ni ser är den jättefin och väldigt lätt bas tycker jag. Ja, jag gillar den jättemycket som sagt, färgen, men annars fruktansvärt fin, den har inte lagt sig någonting och så, vilket jag verkligen tycker om. Så att ni får se helt enkelt, det kommer bli en ganska lång check-in då efter klockan 18 gott och väl, så det blir 10 plus timmar, kanske lite till, så får vi se när det blir, men ja. Hej igen, nu är det ganska mycket senare, det är 10:30 timme senare, jag har äntligen nya naglar, jag känner mig som en ny människa. Så nu ska ni slippa se mina trasiga gamla naglar, nu ska vi kika foundation.
Överlag så är jag väldigt imponerad. Jag brukar sällan ha så här lite smink, jag brukar ha ögon och så som ni vet. Men jag måste säga att jag känner mig väldigt, väldigt fräsch. Runt munnen är inte perfekt. Jag har inte rättat till det och ingenting såklart. Jag är lite torr så här och det syns med foundationen också. Den har inte separerat någonstans. Jag tror inte det är några större bortskav. Det här röda syndes ju i morse eftersom det är en ganska lätt foundation. Överlag så tror jag att den här är bäst hittills. Jag tycker om hur den ser ut, hur finishen är. Jag gillar överlag jättemycket. Jag har ingenting dåligt att säga om den här. Den känns väldigt skön på ansiktet. Jag tycker att den har sett fin ut hela dagen. Och som sagt, det är väldigt, väldigt länge senare liksom. Och jag har både svettats och jobbat och skoter, alltså rubbet liksom. Och den ser väldigt bra ut. Den har inte separerat på näsan, vilket det brukar göra. Har försvunnit lite runt näsan, men jag är också lite pollenallergiker som ni vet. Så jag, så. Den har lagt sig lite i min sån här bekymmer, så den här rynkan. Men verkligen jättelite, om jag gör så här så försvinner den. Så, överlag får den här faktiskt... Den får 4,5 poäng av 5. För att jag gillar lite mer täckning. Men mitt personliga betyg är ändå 4,5. Den är helt klart bäst hittills. Jag tycker den är jättefin. Kommer definitivt använda igen. Och jag är jättesugen på Weightless concealern. Vad tycker ni om den här? Tycker ni att den är bra? Jag tycker i alla fall att den är kanonbra. Då tycker jag att vi inte pratar om den här mer. Utan vi hoppar vidare till nästa foundation. Hej allesammans, då fortsätter vi. Idag är det, jag har redan plockat ur den ur kartongen för att jag var tvungen att testa en sak. Det här är MAC Cosmetics, deras Studio Fix Fluid. Och jag har valt den i NC18. Och innan ni undrar någonting så vill jag bara säga att jag har busat mitt ansikte. För att jag testar, eller jag har busat kroppen lite också. Men jag har testat en ny brun utan sol. Så jag är lite mörkare än vad jag vanligtvis är. Det här är NC18 i den här. Och jag har gjort det här lite annorlunda med den här foundationen. Jag hade tänkt att utesluta den här. För att en gång för ganska många år sedan, den videon finns här på kanalen, jag ska se om jag kan hitta den, i sådana fall kommer jag länka den under videon. För ganska många år sedan så testade jag den här och fick en jätte allergisk reaktion. Så nu på morgonen medan jag har borstat tänderna, fixat håret och sådär, så har jag haft en swatch här på min kind. Och vad jag tror så har jag inte fått någon typ av allergisk reaktion. Jag har inte känt något, det stickte inte, det gjorde inte ont. Så vi ska testa. Om det går åt pipsvängen så går det åt pipsvängen. Jag hoppas att jag märker det väldigt snabbt när jag applicerar den då i så fall över hela ansiktet. Jag tänkte visa er vad jag har använt som bas. Det har jag gjort i stort sett på alla foundations den här videon. Möjligtvis den första Sculpt, vad det nu heter, förlåt. Att jag använder någonting annat, för det är den som är längst bort. Men jag har använt Milk Makeup, deras Vegan Milk Moisturizer. Lite serum och så i botten givetvis, men den moisturizer, och sen har jag använt La Roche-Posay, deras super tunna solskydd. Och det har jag även på ansiktet idag. Så jag hoppas att det liksom ligger ett lager som skyddar min hud lite grann ifall att jag får en liten reaktion. Jag hoppas verkligen inte det. Det är tur att jag jobbar på en arbetsplats som har mycket sminkborttagning och så, ifall att det skulle gå åt pipsvängen. Jag kanske också sluddrar lite grann. Igår så drog jag ut en tand. Ni ska inte få se, för det ser sjukt äckligt ut. En hörntand. Så jag har ganska ont i munnen. Så jag ska försöka hålla mig ganska kort. Det här är i alla fall Studio Fix Foundationen ifrån MAC. Den är i samma prisklass som de andra. Det är en glasflaska och det är ingen pump. Jag hade för mig att den här såldes med pump. Den kanske har gjort det innan. Lite osäker, men det är i alla fall en glasflaska. Det här är en av de nya kartongerna också, så att den här kanske är nyformulerad eller bara revampad. Jag är lite osäker. Den ser i alla fall inte exakt likadan ut som när jag testade den för några år sedan. Det här är i alla fall, måste jag tro, deras bästsäljare. Det här är ju den delen som de, vad skulle säga, som jag antar att de säljer flest av. Jag vet att det finns ändlöst många makeupartister som har den här i sitt kit och så. Jag har själv fått rekommendationer många gånger, men eftersom jag har varit allergisk, känslig, whatever, mot den, så har jag ju inte velat använda den då. Men vi kör igång. Jag ska starta min lilla spegel här. Jag kommer att visa er, som sagt, den här kommer jag att applicera med en svamp och en pensel på båda sidorna då. Det är som sagt NC18 och jag har lite brun utan sol på mig. För er som undrar vilken det är, så är det den nya brun utan solen Gradual Tan Lotionen ifrån Body Shop. Och jag tycker att den har ett jättefint, väldigt naturligt resultat. Så det känns väldigt bra. Men jag tänker att vi kör igång. Jag kör som
standard, min favorit typ av svamp. Det här är Makeup Stores Blending Sponge. Och sedan kör vi Hiccups Lux Buffer, som jag tycker är nice. Så får vi se vilken jag föredrar att använda. Färgen är ju som sagt lite mörk. Det är ju det här, alltså jag tog ju NC18 då. Jag tycker att den generellt har varit väldigt peachy. Nu ska vi se, jag tror att jag gör så här. Alltså ganska persikotonad. Nu när jag har lite bus på mig så tror jag att färgen kommer bli lite bättre. Den är kanske till och med lite ljus i ansiktet. Men jag tror att det kommer bli ganska bra. För att jag har inte så mycket bus på överkroppen. Utan i ansiktet och på benen är det som jag har testat ny bus. Och inte direkt på överkroppen. Jag har bara en sån lotion som ger lite färg. Jag pruttar ut lite grann. Jag vet inte riktigt hur mycket som är rimligt. Det här är inte så mycket. Jag tror inte det här är så mycket som jag brukar ha. Men vi applicerar det först. Så tar vi svampen först. Det här är ju tydligen som sagt superpoppis. Väldigt lång. Och så ska tydligen hålla väldigt bra på huden under en väldigt lång period. Och jag tycker alltid det är tråkigt. Det är många som pratar om den här igen. Men jag har inte kunnat använda den och testa den. Men deras concealer i den här serien, Studio Fix concealern och sticket och sådär, gick ju bra. Så jag vet inte om det är något speciellt i den här foundationen som jag inte kommer så bra överens med. Wow, jättefin teckning. Jag tog verkligen inte så mycket. Jag skulle säga att det där var ungefär motsvarande en pump ifrån en annan foundation liksom. Om jag tänker mängdmässigt. Superfin med svamp. Inga grejer att kommentera på. Jag har inte gått under ögat och så. Jag ska spela in en annan video idag också. För att jag har inte spelat in några dagar nu då, när jag har haft sån. Åh gud nej. Här hade jag lite foundation innan. Jag är lite röd där. Frågan är om jag är lite röd där också. Nu har jag ändå applicerat. Vi fortsätter. Förhoppningsvis så får jag inte liksom, jag blir bara lite röd, att det inte gör ont eller så. Blir jag bara lite röd så kan ni i alla fall få ett wear test under dagen. Den är väldigt svår att få ut ur alltså, jag blir jätteirriterad. Ska vi se här. Jag får liksom, jag vet inte riktigt hur jag ska få ut utan att hälla ut halva burken liksom. Det är inget konstigt på huden, det bränner inte, det gör inte ont. Jag rekommenderar för övrigt inte att använda en foundation som gör ont eller som ni vet att ni har blivit röda av och så. Det är verkligen bara för att jag vill ha en recension på alla flytande foundations ifrån MAC. Annars hade jag inte testat den här. Åh yes, ännu mer teckning med pensel skulle jag säga. Ja, jag tog också kanske lite mer än vad jag gjorde på andra sidan. Ser jag nu. Okej, så här ser det alltså ut. Jag har inte byggt upp den super mycket tycker jag. Utan jag vet att det går att bygga upp den här väldigt mycket, ända till full täckning. Jag låter mina rodnader putta igenom lite så. Jag lägger inte ett jättetjockt lager, jag tänker att det är större chans för en allergisk reaktion. Och mycket slem när jag har lite ont i munnen. För att det är större chans för en allergisk reaktion. Plus att nu kommer jag se mer om jag blir väldigt röd. Så jag vet när jag ska ta av den. Jag vill inte skada min hud liksom för den här videon. Men jag kan ju i alla fall försöka. Det känns ingenting konstigt. Den känns väldigt bra på huden faktiskt. Väldigt smidig och så. Den är ganska matt. Och det är, den sätter sig nog ganska mycket tror jag. Men det ser väldigt bra ut. Nu ska jag få se hur det ser ut lite närmare också. Så, jättefin teckning. Som sagt, jag har tagit väldigt lite tycker jag. Man ser igenom lite rodnad och så, men jättefin finish. Den här ser nästan finast ut av alla som jag testat hittills. Så här vid första applikationen. Jag gillade ju några andra väldigt mycket, men den här var verkligen fin finish. Så det ska bli kul att se hur det ser ut. Jag ska testa ett fullt ansikte med Shein idag, är planen. Så, fast jag hade ingen foundation och därför passade jag på att spela in den här. Så jag tänker att jag spelar in det och sedan får ni se bara hur sminket ser ut innan jag fortsätter med mitt wear test och arbetet. Så, nu har jag sminkat allt det andra och jag spelade som sagt in en video med massa Shein-produkter som kanske antagligen redan är uppe på kanalen. Ska vi prata lite mer om foundationen det sista då? Det ser jättefint ut, allting ser jättebra ut. Jag har inte känt något än, jag känner mig inte varm i huden, jag är inte röd, ingenting. Så det är ingenting som tyder på en allergisk reaktion. Men vi får se hur det känns sen. Färgen är, nu när jag applicerat allting annat, lite mörk. Så jag tror jag ska gå och byta klänning till någonting som är lite högre i halsen så att det inte syns så mycket. Men överlag väldigt fint. Jag tycker att det ser väldigt bra ut, det känns väldigt bra. I like it. Så får ni se hur det ser ut då efter en arbetsdag. Jag har haft den här på mig ganska länge nu. Nu är klockan
kvart i nio. Jag har nog haft en, jag har spelat in en hel video, haft en lite mer än en timme på mig skulle jag gissa. Och så vi säger check-in tiden klockan 8, bara för att vi ska ha en. Men jag jobbar ju idag och så, jag jobbar i för sig halvdag, men det blir ungefär 8 timmars wear test är tanken. Så, vi hörs sen. Hej igen, nu har det gått ganska precis 8 timmar. Och vi ska prata om Max Studio Fix Fluid. Angående den allergiska reaktionen så har jag inte fått någon. Det kliar inte, det har inte gjort ont någonstans. Vad jag ser så har jag inte blivit någon rödare. Jag kommer se det mer när jag tvättar av ansiktet då. Om jag är något mer rödare eller fått någon typ av reaktion, då kommer jag visa det, då kommer jag klippa in det efteråt. Men om jag inte gör det så är det ingenting som har hänt liksom. Jag tycker jättemycket om den, den har suttit fint hela dagen. Enda stället som den inte sitter perfekt på egentligen är näsan. Och precis här under näsborrarna och lite runt munnen. Jag har inte ätit idag i och med tanden, men jag har druckit flera gånger såna här shakes, så att jag tänker att det kanske har, att jag har gått emot lite grann. Så överlag, jag är jätteimponerad. Den här foundationen får 4 av 5 poäng av mig, av den anledningen att jag tycker att en foundation som kostar den här typen av pris ska ha någon typ av applikationsteknik. Jag tycker att den här är skitstörig, att den kommer så här. Och jag vet att det är en makeup-artistprodukt, men det stör mig ändå liksom. Och jag gillar egentligen förpackningen väldigt, väldigt mycket, men just pumpen drar ner det. Färgen är inte heller perfekt, men det är ju inte Max fel. Och överlag så tycker jag att den ser jättefin ut. Den har också värmt upp med min hud ganska mycket under dagen, så att det inte ser lika matt ut. Så att jag tycker att den är jättefin. Så ja, det var den absolut en av de bättre hittills. Så jag är jätteglad att jag inte har fått någon allergisk reaktion. Jag kanske bara hade otur den gången, eller så reagerade den med en primer eller vad som helst. Oavsett så kommer jag vara ganska försiktig med den här. Aldrig använder den när jag ska göra någonting viktigt. Så ifall att det någonsin blir en allergisk reaktion, men jag kommer definitivt att behålla den. Men vi fortsätter, nu är det inte så många foundations kvar, men vi fortsätter ändå. Hej hörni, ny dag, ny foundation. Idag är det ingen mindre än Face and Body. Det här är en av MAC Cosmetics, deras absoluta bästsäljare. Jag har den här i färgen N1 och jag har haft lite problem med att den här kliar lite grann. Jag har inte fått några allergiska reaktioner av den här, men jag tycker att jag blir lite kliig av den. Sist jag använde den var när min kompis Elina sminkade mig här på min YouTube-kanal, och då tyckte jag att den började klia efter några timmar. Så det är definitivt någonting i MAC Foundation som inte riktigt kommer överens med min hud. Men vi ska i alla fall ha den här på mig idag. Jag tänkte först att vi pratar om den. Det är en flytande foundation som går att bygga från lätt till medelhög täckning och skapar en felfri satin finish med ett naturligt uttryck. Den är väldigt vårdande, den håller länge och är vattenfast. Och alla de här grejerna kan jag voucha för. Alltså MAC Face and Body är verkligen en riktigt populär foundation, speciellt bland makeupartister och när man vill ha en lättare foundation. Den här kostar 310 i den här storleken, det är 50 ml. Den är väldigt, väldigt rinnig. Jag tror att ni hör det. Och jag upplever att den här håller ungefär lika länge som en 30 ml foundation, alltså en standard så. Det finns också en större flaska om man skulle älska den här busen. Men den kostar i alla fall 310 kronor och jag har som sagt i N1. Så jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Det här är som sagt den foundation som jag tror kanske, förutom waterproof varianten då, så är det typ den här som jag har använt mest och kan mest om eller sådär. Har mest erfarenhet om. Så jag kommer att applicera den här med en svamp idag. Av personlig erfarenhet så är det det som jag tycker att den applicerar bäst med. Så jag brukar antingen hälla ut lite på en palett bredvid mig eller så. Men jag brukar bara först jobba in den här lite, ut lite. Så att eftersom den är väldigt rinnig så vill jag inte att svampen ska suga åt allting. Och det har ingenting med svampen att göra, utan det är mest att jag vet att den suger in liksom. Och sen går jag med svampen. Jag älskar den här foundationen av den anledningen att den gör just det som den säger. Den är väldigt, väldigt lätt på huden, samtidigt som den är väldigt, väldigt tunn. Så det gör väldigt, väldigt mycket. Ni såg att jag tog inte jättemycket produkt. Den har jämnat ut huden, men den har inte täckt hela min rodnad och så. Och det gör ingenting för mig. Den behöver inte täcka allting. Det är inte tanken att den här ska göra det heller. Utan tanken är liksom att den bara ska jämna ut huden. Och som sagt, den går att bygga upp om man vill det mer. Och då brukar jag göra ett tunt lager först på hela ansiktet. Jag tar alltid av lite på svampen. Och sedan går jag in med en ett lager till eller concealer för att täcka om det är något speciellt som jag vill täcka mer liksom. Så dab, jag tycker jättemycket om just Face and Body de dagarna när jag kanske ska bli väldigt varm och så. Jag tror att jag kommer tycka om den här mycket att jobba med. Jag får flytta upp lite, det blir lite mycket. Tjup.
Jag har inte haft någonting på huden nu innan, ingen primer eller så ju. Utan bara solskyddet som har hunnit sjunka in ordentligt. Jag gillar i alla fall verkligen hur den här ligger på huden. Jag ska applicera den helt i två lager. Alltså ett väldigt tunt lager och sen ett lite tjockare. Typ där har jag redan börjat bygga upp den ju. Och sen ska ni få se hur den ser ut utan någon som helst produkt på mer. Och den här går verkligen att använda bara för sig själv. Om man vill ha en, bara som sagt, en utjämnande effekt. Jag tog väldigt, väldigt lite till förutom det som jag redan hade på ansiktet som ni såg. Jag tänker att jag zoomar in er lite här medan vi pratar. Den ser fenomenalt fin ut på huden alltid. Det här är verkligen en hudliknande foundation. Man har lyster som ni ser utan att det blir glansigt liksom. Och den är, sitter väldigt fint på huden. Så ja, vi ska se hur den klarar av en full arbetsdag och allt sånt där. Men som sagt, den ska hålla, det inga som helst konstigheter. Men jag går att applicera allt andra sminket, så får ni se hur det ser ut innan jag börjar med min dag. Så, nu satte jag på mig lite mer smink. Och jag tänkte att vi skulle wrapa upp det här lite fort, eftersom jag ska iväg och jobba. Klockan är ganska sent nu. Vi kan köra en check-in tid vid klockan 12. Och jag kommer försöka ha den här på mig ungefär i 8 timmar, precis som jag gjort med de andra. Ja. Alltså, face and body är jättefin. Jag tycker den är en av de bästa foundationen. Det finns en anledning till varför den är, alltså, bästsäljande liksom. Men det här är it. Så vi syns igen om ungefär 8 timmar. Hej allesammans, nu är jag tillbaka. Jag vet inte exakt vad klockan är. Klockan är 8 eller strax därefter, tror jag. Och jag har haft den här på mig då sedan klockan 12. Det pratade vi om tidigare. Och det är väl en lagom check-in, känner jag. Jag har ganska mycket mer highlighter än vi hade, eller jag hade när vi såg sist. Och det är för att jag ville använda, jag hade inte haft någon highlighter innan, jag glömde liksom av det lite. Och det här är den nya highlighterpaletten ifrån Gloss Gods. Det är deras Glow and Get It, och den är så himla fin, ni ser ju vilken lyster. Det var inte den jag skulle prata om, men det är därför jag är mer highlighter. Det är liksom inte glans eller olja. Men som ni ser, eller jag hoppas i alla fall att ni ser, så är allting i stort sett kvar. Det är en av de mest long wear foundations som jag har testat i det här wear-testet i alla fall. Det som jag älskar allra mest är att det fortfarande ser perfekt ut på näsan. Det är så få foundations för mig, tycker jag. Kanske hälften av alla jag testar som jag tycker är okej ens på näsan efter så här många timmar. Jag har inte applicerat något ett läppstift på en stund sen jag kom hem från jobbet. Och det har liksom åkt bort lite runt munnen. Vi har liksom käkat och så det är inte så konstigt. Jag är lite oljig i pannan, men generellt så sitter den precis lika fint som när jag applicerade den för 8 timmar sedan. Så, vart är den någonstans? Face and Body är verkligen en av mina absoluta favoriter ifrån från makeup. Nej, från MAC, hörni. Och den har inte kliat alls på mig idag, så det kan ha varit någonting annat som Elina använde på mig sist. Den har inte kliat någonting alls, jag känner mig inte röd, inte puffig, ingenting. Den har suttit super fint. Så, Face and Body får faktiskt en solid 4,5 av 5. Av den enda anledningen att jag gillar en lite mer fulltäckande, och det är bara personlig preferens. Och jag, den har som sagt kliat på mig tidigare. Det kan vara helt orelaterat, jag har pratat om det innan som sagt i den här videon, men överlag, svinbra. Nu ska vi hoppa över till den sista foundationen i det här wear-testet. Och nu kör vi. Hej allesammans, idag är det dags för den sista foundationen. Och det här är ingen mindre än MAC Cosmetics, deras Match Make Master Foundation. Och jag har den här i färgen 2.0. Som ni ser så är den här way too dark. Men jag har tagit en hög tröja med flit. Jag tänker att vi får få det att funka. För att jag tittade inte på de här färgerna när jag beställde dem, utan de har legat i en hög. Och givetvis var det den mörkaste som var kvar till slut. Så jag har helt enkelt inte haft någon möjlighet att åka och köpa en ny liksom. Men det här är alltså deras Match Master Foundation. Och enligt Google så står det så här: det är en naturlig halvmatt finish och medeltäckning som är lätt att bygga på. Har solskyddsfaktor 15. Ger en naturlig finish som minskar glans och absorberar överskottsglans. Vårdar och mjukgör huden samtidigt som porer och ojämnheter minskar. Så det här låter onekligen som en foundation som passar någon som är lite mer oljig.
Vi får se helt enkelt hur det blir med den. Den är ganska mörk, jag har plockat fram min Face & Body om jag behöver ljusa upp den lite. Och sen så kommer jag använda min concealer, den concealer som jag använt typ i alla de här videorna. För det är min favorit just nu, det är Luminous Longwear Blur. Den är ganska ljus så jag tänker att jag får blanda i lite extra concealer efteråt. Men vi kör helt enkelt med den här lilla busen och ser hur det är. Den glasflaska, det är den gamla, den här ifrån, den här hade ju tidigare Studio Fixen om inte jag missminner mig. Det kanske finns att köpa till förresten. Jag kanske ska stoppa den här i min Studio Fix om jag inte tycker om den här. Vi får se. Och det är en glasflaska, den har 35 ml. Supertaggad på att testa. Men vi kör igång helt enkelt för jag behöver åka till jobbet. Jag har blött en beauty blender och jag pumpar ut lite här på min hand. Alltså jag hoppas att den inte blir alldeles för mörk. Alltså jag vet att den är för mörk liksom. Jag tar direkt på svampen och applicerar. Ganska varm i undertonen. Alltså ganska orange liksom. Men inte jättemycket för mörk. Alltså bara för mörk, inte så mörk som jag trodde att det skulle kunna bli. Jag antar att det blir mer och mer om jag bygger upp den. Men jag ska lägga ett jämnt lager och se vad den går för. Det är bra att det är just den här foundationen idag. För jag hoppas inte den här oxiderar. Vad heter det? Det är bra att det var just den här idag. För att det är väldigt, väldigt varmt idag. Och det är som sagt jobbdag. Jag har ju försökt att jobba med allihopa eller så ju, för att det ska bli ett ordentligt test av den. Så mörkt den är. Det är som att lägga min bronzer över hela ansiktet. Spontant första intryck, väldigt fin. Inte jättefin på näsan, trots att jag har haft exfoliering i morse och återfuktat ordentligt så sitter den inte så fin på näsan. Och den säger att den förminskar porerna, men jag tycker snarare att den framhäver porerna. Om jag ska vara ärlig. Det här kommer nog inte att bli en favorit hos mig. Åh, den oxiderar, jag ser det. När jag lägger ny foundation precis bredvid liksom. Gud, jag ser ut som en umpa lumpa. Jaja. Vi får låtsas så att jag har brun utan solat mig. Och hoppas att ingen märker det. Oj. Oj. Tur att jag har utsläppt hår och en tröja som går väldigt långt upp. Okej, den oxiderar definitivt, jag märker det när den ligger bredvid. Jag vet inte hur mycket ni ser, men det gör den och det var ju inte jättebra med tanke på att den redan var så himla mörk. Jag tror ändå att jag kommer undan med det om jag ska vara ärlig. Jag har inte lagt någonting runt ögonen och sådär, så jag ska lägga concealer så att det inte blir kakigt. Men den ser faktiskt ganska fin ut, den är inte jättefin precis på näsan. Den är ganska matt. Jag har väldigt torra läppar just nu. Jag har verkligen ett skov med eksem just nu. Så där sitter den inte heller jättefint. Men här har jag missat lite tror jag. Men överlag så sitter den väldigt fint. Den har verkligen som sagt, som den sa, en naturlig finish. Den är inte alldeles glansig och den är inte alldeles matt liksom. Ni ska få se hur den ser ut up close. Så förutom färgen då, men som sagt jag tror att det kommer se ganska bra ut när jag är klar med allting. Så är den jättefin tycker jag. Den sitter fint, den sitter inte perfekt runt näsan men den sitter fint generellt annars. Så jag tror ändå att det kan bli ganska bra faktiskt om jag ska vara ärlig. Jag lägger på ett kol och gör resten av mitt smink. Jag kommer lägga ganska mycket concealer då. Eller på många ställen för att ljusa upp den lite grann så att det inte ser helt umpalumpigt ut. Och sen så gör jag resten av mitt smink som sagt så får ni se hur det känns och ser ut. Så, nu är allting färdigt och I love it. Färgen är inte alls speciellt dålig nu faktiskt utan den är faktiskt riktigt okej. Alltså så länge man liksom inte tittar för långt ner, du vet, med allt annat och det var det jag trodde också. Spontant så är den här basen väldigt, väldigt fin. Den är ganska matt, men jag rörde till det med ganska mycket highlighter och gloss och du vet så att jag tror att det kommer att bli ganska bra när det är färdigt. Vi får se hur den känns då om ungefär 8 timmar precis som vanligt. Jag är mäkta imponerad, det är 8 timmar ganska precis, 8 minuter och 10 minuter, eller 8 timmar och 10 minuter sedan jag satte på mig Matchmastern ifrån MAC. Och jag är jätte
jätteimponerad. Jag har plockat varor hela dagen på jobbet. Jag har varit svettig, det ösregnade när jag åkte hem. Jag har varit ute, alltså den är så himla fin. Den ser mer eller mindre perfekt ut. Jag har råkat ta bort lite här i pannan. Jag tror inte det är så mycket med foundation, utan det är mer för att jag har torkat bort när jag har varit jättevarm på jobbet. Men jättefin, den har hållit jätteperfekt på näsan. Den har inte skrubbat av någonstans förutom då precis här. Däremot har den lagt sig lite grann i mina fina linjer här och lite grann runt näsan här. Men annars så är den jättefin, så det här får faktiskt ett fantastiskt fint betyg av mig. Jag önskar att jag hade den här lite bättre färg, och jag kanske köper den i en lite bättre färg, eller använder den när jag brunnit av sola lite mer. Det här är alltså 2.0 som sagt, och det var absolut inte den ljusaste. Det är bara det att de ljusaste brukar vara lite för ljusa för mig från MAC, så att jag är väldigt imponerad. Men ni har ju hört det där om färggrejerna redan. Så, vad ska jag säga, den här får väldigt bra betyg. Den får 4 utav 5 av mig. Jag hade velat att den var lite mindre matt för min egen preferens, men annars är allting jättefint och den har suttit jättebra. Det här var den sista foundationen, hörni. Så himla roligt, men vi wrappar upp den här videon ihop. Och så får vi se hur allting har känts. Jag vill bara tacka er så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte bort att ni jättegärna får lämna en kommentar. Det hjälper mig jättemycket och det är jättekul, eftersom den här videon har tagit extremt många veckor att göra. Tack så mycket för att du är här. Glöm inte bort att prenumerera om du har kommit igenom så här långt. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!